Hello. Okay, say it again. No. But do I mute? Smaken, det var jättegott. Åh, oh, fy fan vad var vad hände? Jag ska se vad vi hade gjort, Emily. Vi hade salt. Jag tänkte på det. Jag tänkte på det typ att du använde salt. Så det var därför jag tänkte på det. Man har salt för det. Med salt. Det var hon som hällde, men det var min idé. Oj, oj, oj. Vad gör han nu? Nej, det var bara ett. Ja, men det var liksom där borta vid grönsakerna. Okej, det var så.